Ica, här står jag, din lokala matavfallspåse. Skala lite korrot. Palsternacka. Varför gör jag detta? Jag har frågat mig väldigt många gånger. Varför står jag här och sorterar mitt matavfall varje dag? Jo, det är för att såna här fina bilar ska kunna köra på biogas. Vad är fördelen med biogas då? Jo, det släpper ut betydligt mindre partiklar i stadens luft. Och koldioxidutsläppen minskar radikalt. Lite småjobbigt att sortera i en papperspåse. Så här kan det se ut hos många. Jätteäckligt. Man har den i en sluten behållare, va? Inte bra för påsen. Skulle inte vilja bära ner det här i min handväska. Har man däremot den luftade behållaren från kretslopp och vatten, ja men då, då ser den ut så här. Torr och fin. Vill ni läsa mera om det här med matavfallet så gå gärna in på det här, va? Ha det nu riktigt gött.